ska se här vad som har dykt upp. Jag tror att det är, vi har några att välja mellan faktiskt. Ja, men titta här. Det här härliga nätverket. Vad ska man göra utan LinkedIn? Det ger så mycket. Ja, men eller hur? Men det är väl också ett sånt exempel på där jag också tycker att det är liksom sharing is caring. Sen kan det bli lite för mycket av saker ibland. Men nej, men LinkedIn är ju fantastiskt. Ja. Vi har en fråga här från Jan som jag självklart går igång på. Och han frågar, hur säkerställer LIK och kandidatupplevelsen och att den är den bästa möjliga? Mm. Hur jobbar ni med det? Ja, det är en subjektiv bedömning, så det är väl inte alla som är happy med det. Men jag tror att vi vinner väldigt mycket på att vi är så transparenta och att vi är så himla mycket oss själva. Mm. Och att vi är ganska liksom konsistent i det. Mm. Vi jobbar också mycket liksom nära kandidaterna. Alltså det är viktigt med snabb återkoppling, att alla får återkoppling. Vilket liksom, i min värld, det är helt otroligt att det fortfarande finns företag som slarvar med det. Och sen hoppas jag vid min gud att det inte är någon som... Är det någon som lyssnar nu som inte har fått återkoppling från oss, så säg det då för guds skull. Ja. För då har vi liksom missat någonstans. Men för så ska det inte vara. Men tajt liksom med kandidaterna. Och sen öppenhet och ärlighet genom hela, liksom, hela rekryteringen. Men sen ska jag säga, jag tror att kandidatupplevelsen... som kandidat när man söker och får liksom göra tester och urvalsfrågor och så där. Jag kan inte svara för att alla tycker att det är fantastiskt. Det är klart att Nej. Vi märker att det finns en stor... Det är mycket känslor kring tester. Mm. Och det är många olika uppfattningar om det. Ja. Det vi försöker göra när vi får feedback, det är att alltid bemöta den. Mm. Och att också vara där, liksom vara personliga, våga ta de diskussionerna, försöka lyssna på vad var det du upplevde och inte, och liksom bemöta det. Mm. Sen en annan del som har varit otroligt viktig för oss i kandidatupplevelsen, och det var liksom en av de första grejerna som jag gjorde när jag började på LIK, och det är ju säkerställa att liksom kandidatupplevelsen någonstans går i linje med kundupplevelsen. Och det var ett jättegap från början. Man kunde handla hos oss och ha sitt paket liksom dagen efter, och vi får ju alltid feedback på att det är liksom fantastiskt, liksom vilken köpupplevelse. Och så skulle man söka jobb hos oss och liksom knappt hitta fram till en annons, och det var liksom... Jag vet inte, det tog tid att få svar. Det var snudd på att man liksom fick faxa in sin ansökan. Och det var ju liksom nummer ett då, i att så här, vi måste ha en kandidatupplevelse som går i linje med kundupplevelsen. Mm. Du ska ju gå in och handla och bli sugen på, liksom, ja, in på hemsidan, läsa mer. Banana här i annonserna. Ja, så jag ska enkelt kunna söka, och det var ju en av anledningarna till att vi tog bort liksom CV och personligt brev också. För det ska inte vara så krångligt. Det är inte krångligt att handla, det ska inte vara krångligt att söka. Mm. Mm.